trapped in your eyes the moment you looked at me. From across the room, those eyes kept following me. Something popped in my brain, no baby, only you I see. Feels like I'm going insane and only you can save me. Feels like I'm drowning in oceans blue. Vad sa du? Ja du, jag var och satt han på stöten. Jag har gått där. Nei, filmen min går jo! Nei, det greit. Orker du ikke poste mitt fjes på noen sånne? Nei, det skal ikke gjøre det. Det er så synd. Hvis du kommer en eller annen galning på stikker med grunnen min kniv. Ja, men jeg tenkte på at det kanskje var noe sånt. Men du skal ikke lov å blåse. Ja, det er fint. Det är fint. Ja, det är ju deilig. Det är när våren har kommit nu och... Ja, det var lite kjölig här uppe då. Det må jag inrymme. Ja, inte en vinter att man har bodd i rösten in. Jo, men det kommer in här och där egentligen. Så. Ja. Ja. Ha en god tur då. Tack för det.